Välkommen till passionsandakt här i Slottskapellet i Finspång. Föregående passionsandakt så läste jag om Jesus i Getsemane. Och när han sedan greps och fördes bort av översteprästernas tjänare. Och nu fortsätter berättelsen. Och jag läser i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Markus 14, 53-72. De förde Jesus till översteprästen och där samlades alla översteprästerna och de äldste och de skriftlärda. Petrus följde efter på avstånd, ända in på gården. Och där satt han sedan bland tjänarna och värmde sig vid elden. Översteprästerna och hela rådet sökte få fram vittnesmål mot Jesus för att kunna döma honom till döden. Men det lyckades inte. Många vittnade falskt mot honom och deras vittnesmål stämde inte överens. Några kom med det falska vittnesmålet att de hade hört honom säga: "Jag ska riva ner detta tempel som är byggt av människohand och på 3 dagar bygga upp ett annat som inte är gjort av människohand." Men inte heller nu stämde vittnesmålen överens. Då reste sig överste prästen från sin plats och frågade Jesus: "Ska du inte svara på deras beskyllningar?" Men han teg och svarade ingenting. Då ställde överste prästen ännu en fråga: "Är du Messias, den välsignade son?" Jesus svarade: "Det är jag. Och ni ska få se människosonen sitta på maktens högra sida och komma bland himlens moln." Då slet överste prästen sönder sina kläder och sade: "Vad ska vi nu med vittnen till? Ni har hört hädelsen. Vad anser ni?" Alla fann att han förtjänade döden. Och några började spotta på honom. De band för ögonen på honom och slog honom och sade: "Visa att du är profet." Och vakterna gav honom örfilar. Petrus var nere på gården. Då kom en av översteprästens tjänsteflickor. Och när hon fick syn på honom där han satt och värmde sig, så såg hon på honom och sade: "Du var också med Jesus, han från Nazaret." Men Petrus förnekade detta: "Jag förstår inte alls vad du talar om, vad du menar." Och han gick ut på den yttre gården. När flickan fick se honom där, sade hon återigen till dem som stod i närheten: "Han är en av dem." Petrus förnekade det på nytt. Strax efteråt sade det som stod där till Petrus: "Visst är du en av dem. Du är ju från Galileen." Då svor han och bedyrade: "Jag känner inte den där mannen som ni talar om." I samma ögonblick gol tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg detta som Jesus hade sagt till honom: "Innan tuppen har galt 2 gånger ska du 3 gånger ha förnekat mig." Och han brast i gråt. Oh,
lärjungen Petrus, som Jesus ibland kallar Simon. Han spelar en viktig roll under de här dramatiska dagarna. Han följer Jesus tätt i spåren och hinner både ta avstånd ifrån honom och bedyra sin kärlek innan berättelsen är slut. Och Petrus är egentligen en förebild när det gäller att vara sig själv med allt vad det innebär. Igår när jag läste om på Olivberget så ville ju Jesus förbereda lärjungarna på det kaos som väntade dem och ge dem en fingervisning om vad som skulle hända, vad som skulle ske. Han sa ju, i natt ska ni alla komma på fall för min skull. Och Petrus, han är inte sen att säga emot det som Jesus just har sagt. Men Jesus får rätt. Petrus befinner sig på gården utanför översteprästens hus när han får frågan om han känner Jesus. Frågan återkommer två gånger till, men Petrus svar är detsamma vid varje tillfälle. Nej, jag känner honom inte. Det står att han grät när han insåg vad han just hade gjort. Men Jesus kommer att ge Petrus ett tillfälle till gottgörelse. Inte för att det behövs kanske, men för Petrus är redan förlåten i och med korsfästelsen. Men för Petrus skull får han möta Jesus personligen och bedyra sin kärlek till honom. Vi fortsätter läsningen, Markus 15, 1-20. Tidigt på morgonen överlade översteprästerna med de äldste och de skriftlärda hela rådet. De lät binda Jesus och förde bort honom och överlämnade honom till Pilatus. Pilatus frågade honom, du är alltså judarnas kung. Han svarade, du själv säger det. Översteprästerna riktade många anklagelser mot honom och då frågade Pilatus honom, har du ingenting att svara? Du hör ju hur de anklagar dig. Men han svarade inget mera och Pilatus blev förvånad. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge åt dem, den som de bad om. Nu satt en som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprorsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tågade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Han svarade, vill ni att jag släpper judarnas kung? Han förstod att det var av avund mot Jesus som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade upp folket till att begära att han skulle släppa Barabbas istället. Pilatus sade på nytt, vad ska jag då göra med honom? Honom som ni kallar judarnas kung. De ropade, korsfäst honom. Pilatus frågade, vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre, korsfäst honom. Pilatus som ville göra vad folket begärde, frigav Barabbas. Jesus lät han piska och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Soldaterna förde in honom på gården, alltså i residenset, och kallade samman hela vaktstyrkan. De klädde honom i en purpurröd mantel och vred ihop en krans av törne och satte den på honom. Sedan hälsade honom, leve judarnas konung. De slog honom i huvudet med en käpp, spottade på honom och föll på knä och hyllade honom. Och när de hade hånat honom tog de av honom den röda manteln och satte på honom hans egna kläder och förde ut honom för att korsfästa honom. Då sjunger vi psalm 144, vers 3 och 4. Thank you.
Låt oss be. Jesus Kristus, du som har lidit för vår skull och visat oss din stora kärlek, lär oss följa i dina fotspår. Du som inte svarade med hotelser när du fick lida, lär oss härda ut oförtjänta lidanden. Du som överlät din sak åt honom som dömer rättvist, lär oss att ha dig för ögonen när vi behandlas orättvist. Du som bar våra synder i din egen kropp upp på korset, hela oss genom dina sår och var vår herde nu och alltid. Amen. Låt oss be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi förlåter dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsignar oss och bevarar oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och visar oss nåd. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss sin fred och frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.